och välkommen till Felix recenserar. Och det blir dags för avsnitt 13 av Jakten på Tidskristallen. Vi slutade på en cliffhanger igår, så det blir dags att avslöja den. Och ja, såklart var det Eva Rydberg och inget monster. Tydligen fick hon över Lukas på deras sida eftersom att han också vill stoppa Dr. Ruben. Så han vaktar portalen medan hon sticker och räddar dem. Om det verkligen närmar sig den absoluta nollpunkten, alltså minus 273 grader Celsius, så borde de vara döda för länge sedan. Nu kan man ju tro att det bara är något knas Styregård slänger ur sig, men nej, de gör en hel grej av detta. Noll grader? Det låter inte så farligt. Det är 273 minusgrader. Åh, kom värme på plutoniumstaven! Så jag antar att det ska vara värmen från plutoniumstaven som gör så att de inte dör av kylan. Eller ska det bara vara knas ändå? Oavsett vad så är det jävligt korkat. De överlever natten, men det blir direkt en jordbävning. Som verkar som att den orsakas av att den onda kvinnan krossar en flygande ljusgrej. Det är i alla fall klippt som att det är orsak och verkan, men jag vet inte fan. Wow, där köpte man ju verkligen att Styregård trillade. Hon kastade sig bara rätt ner i snön. Vi måste härifrån! Kristallen ligger i kanoten. Och var är kanoten? Den... liksom... råkade åka ner för ett stup. Egentligen, om den nu verkligen föll 2000 meter så borde den ju krossas i små bitar. Så jag antar att världen är fakt. Min uppfinning ligger i kanoten. Vänta, vilken uppfinning? Menar hon bajskastaren? I så fall, varför tog du med den hit? Den ska med. Ja, men varför? Vi kan hitta den. Med den här. Så radiobilskontrollen har en inbyggd GPS-karta / sonar nu, eller när fan har de programmerat om det? Du har hittat den! Min fot, dumma kanot! Och där fick ni in ett rim också. Den här julkalendern har ju alla nyanser av humor. Bajsskämt, trillaskämt, få bokhyllor i ryggen skämt och rim också. Det är allt man behöver ju. Nu måste vi bara ta oss härifrån. Det finns bara ett problem med det. Att ni behöver klättra mer än 2000 meter för att ta tillbaka till portalen, vilket skulle kunna ta mer än en vecka även för rutinerade bergsklättrare. Nej, problemet är att Styregård beter sig som en fucking jubelidiot. Jag kan inte gå. Kom igen! Fortare! Fortare! Herregud! Det har blivit skinn på chokladen! Haha! Styregård är vuxen och så beter hon sig som ett barn. Top joke där alltså. Då plötsligt ringer Gorby. Professor Siv Styregård. Så ringer han genom portalen. Hur fan är det ens möjligt? Men när man tror det inte kan bli dummare, så blir det det. Alltså jag pallar inte, så har de på riktigt en 2000 meter lång sladd. Portalen ostabil! Vad är det som är så bråttom? Portalen är inte stabil! Hon borde hört det första gången du skrek det. Dessutom är portalen nu högre upp i luften eftersom det tydligen varit ett snöskred. Det har rasat! Det är kört! Som dock inte påverkat dem alls, trots att de gått neråt från den här punkten innan. Tänkte inte riktigt igenom detta, va? Om vi använder kanoten som en kälke och använder det där som ett hopp, det kan funka. Ja, eller så kan ni ringa Gorby och be honom kasta ner ett rep. Lösningen finns ju mitt framför er. Men nej, de använder såklart inte den, utan kör på den mycket farligare lösningen. Och dessutom blir det en lavin bakom dem eftersom att Styregård inte kan hålla käft. Det kommer inte att bli någon lavin! Hur högt vi än skriker! Eva Rydbergs karaktär är ju fan det pissigaste med hela julkalendern. Gorby och Lukas försöker rädda dem genom att trycka på knappar och samtidigt håller Sajan Kell på att ta sig loss. Jag vet knappt hur dock, hon typ bränner silvertejpen på den här elkabeln. Så hon riskerar ju att elchocka sig själv till döds. Kanoten har dock fastnat så de använder någon jävla salva för att få den att glida bättre. Vad är det där för balla? Analsalva? Ursäkta, va? Analsalva? Oh, det här kan ju smörja in mitt rövhål med! På riktigt, vad fan är det här? Och varför har de med flera burkar rövsalva till att börja med? Man är ju förvånad över att detta inte skapar tittarstorm när varenda liten grej annars gör det. Typ som när folk tyckte slutet på avsnitt 11 var för våldsamt. Japp, det här tyckte folk var för våldsamt. Ge mig kristallen. Det går ju inte att se vad det är för vapen. Det är liksom, det är bara en pinne.
Nej, det är farligt. Men att Eva Rydberg snackar om salva hon ska ha till sin röv. Ja, det är helt ylle familjeunderhållning det. Så vad fan är det för fel på folk? Med tanke på hur nära bergets topp de är så borde den där lavinen ha varit över dem för länge sedan. Men i alla fall, deras idiotiska plan lyckas såklart. Eller gör den? Nej, ja men då får de falla till sin död då. Nej, de lyckas få igång portalen igen. Och eftersom att det är convenient så hamnar den precis under dem så de faller igenom den. Hur fan gick det till? Den har ju skapats på samma ställe båda de andra gångerna. Så det är ju verkligen bara för att det är lägligt just nu. Så de överlever, men nu är Sajan Kell fri igen och av någon anledning är Styrgal försvunnen, trots att hon tydligt också åkte in i portalen. Och har ni tänkt på en annan grej? Det här var det 13:e avsnittet, men de nämner inte ens Lucia en enda gång. Inte ens Max som är besatt av julen och käkar lussekatter i varannan bild han är med i. Detta är nog fan den enda julkalendern jag sett där de inte gjort det. Jag antar att de inte ville forcera in det i storyn, men det finns gott om filler de hade kunnat kutta för att få plats med ett Lucia-avsnitt. Men ja, sen är avsnittet slut. Vi ses imorgon med ett nytt avsnitt och då kommer Lukas förvandlas till kraken och äta upp ett helt vikingaskepp med mast och allt. Missa inte det. Det här kan jag ju smörja in mitt rövhål med. Ja, bra replik den. Åh, kom värme på plutoniumstaven. Styrgal, för fan, kör inte ner staven under täcket. Det finns faktiskt barn som tittar.